Idag kör vi Legacy of the Dead med 50 000 kronor. Vi börjar med 1000 kronor spin. Kör! Hörrni, idag spelar vi på storspelare och vi har petat in 50 000 utav Eriks egna pengar. Han är galen. Han, redan innan han var 30 hade han tjänat nästan en halv miljard kronor. Och det är de pengarna som vi spelar för idag. Vi får mjukstarta lite man kan. 100 spins, 100 kronor. Och att spela kasino för en massa pengar är en skitdålig idé. Men vi gör det här för vi vill få kasinorna mer intresserade av välgörenhet och att göra bra skit i världen. För i slutet på den här videon kommer vi skänka bort alla pengar som är kvar på kontot, oavsett om vi vinner jättemycket eller förlorar massa, till en cool organisation som jobbar med att få AI mer säkert. Men innebär det att Siri kan ta över världen då? Vi vill se till att Siri inte tar över världen. Ja. Och vill vi ha böcker i den här. Eller vad det där är för något. Ja. Den där guldgubben. Ja, och vi vill in och spela bonusspel. Vi vill verkligen vinna idag. För vi har haft en riktig pissdag. Vi har suttit och bråkat, jag och Marcus. Ja. Så nu har vi rätt ut vårt bråk. Ja. Men vi skulle verkligen behöva lite tur. Ja, allt är mitt fel. Jag är en idiot. Grejen är att du tog in mig. Det här du ska säga nej, det är du inte, Erik. Du är en snäll och fin människa. Nej, men grejen är att Erik tog in mig för att jag är professionell kasinospelare. Och i morse kom du på att man kanske inte kan vara professionell kasinospelare. Och då blev han sur. Det stod på hans CV att han var professionell kasinospelare. Ja. Och jag trodde honom. Ja, och jag är ju det. Det är du faktiskt. Ja. Ingen bra dock. Och idag är vi storspelare, Marcus. Ja, det är vi verkligen. Vi är storspelare. Ja. Och vi spelar Legacy of the Dead. 100 kronor per spin. Sen ska vi spela 1000 kronor per spin, Marcus. 1000 pengar per spin. Det är dit vi sparar turen. Det känns bra ändå att ge bort pengar till AI-forskning. Det är, så här, det är ändå en så här grej som skulle kunna förstöra hela jorden. Ja, men det blir ju som i Terminator. Det blir det. Det var 100 spins, Marcus. Vi är nere på 42 000. Vad kan man få för 8000 kronor? Man kan få en MacBook Pro från 2009 som dessutom är nedsänkt från 9000 kronor. Ja. Nu kör vi 100 spins till. Så vinner vi tillbaka vår MacBook Pro. Ja. Om vi går in i bonusspel nu, då måste du ringa och köpa den där MacBook Pro. Kom igen nu, vinnarum, eller vad säger jag? Storspelare. Vi är storspelare idag, Marcus. Vi är storspelare och vi vill att storspelare känner av det. Oh, nu! Nu! Oh! Nu! Nej! Vi är snart back 10 000, Marcus. Vi har investerat 10 000. Hur många cheeseburgare är det då, Marcus? Det är 1000. 1000 cheeseburgare? Nu är jag hungrig, typiskt. I Vegas så blåser de in extra syre i lokalen för att man ska känna sig piggare. Och så finns det inga klockor någonstans. Och det finns inte heller några raka hörn. Det finns inga fönster ut. Och sen är det alltid målat dagsljushimmel i taket. Och fri alkohol. Ja. Det här kommer bli ett sånt här klipp där Edvin får klippa in så här, boom, och så har du förlorat massa och så man bara Vi brukar ju flörta med maskiner ibland. Ja. Vad gör de med tur? Är det någon som är snygg här? Storspelare. Kan vi flörta med storspelare? Oh, vad stor du är. Oh. Spelare. Oh, vad stor spelare. Ja! Och jag tänkte en sekund, vad var det träff? Vi har investerat, som det heter på Markuska, 18 000 kronor. Det var min drömmoppe när jag var 15, Markus. Ja. Alltså, Mackan, vi... Den var inne, men sen släppte den. Nej, ni kan inte lura mig. Men alltså, den lurade oss. Alltså, det där är en tjej som följer med från krogen och sen vänder i dörren. Ja, eller att hon klarar av så ser en kille. 300. Nu då? Var det så där nära igen? Jaha, det var 300 spins. Vi har inte träffat någonting och ens varit nära. Ska vi riva av 100-200 kronor spins? Och om det går åt helvete så kör vi 10-1000 kronor spins. Om det går åt helvete då är vi nollade sen. Ja. Det här är första spinnet! Ja. 20 minuter. Ja, men nu börjar det hända grejer. Och om vi provar att hälla lite pengar. Åh! Herregud, snälla, kom in och bara se om 200 kronor ska gå. Men nu är den het! Tre skattkister som kommer in i bonusspel på 200 kronor. Det var jag blev jätterädd! Det finns inga skattkister i det här spelet, Marcus. Nej, just det. Vi är gravar. I slutet av den här videon så kommer vi ge bort massor av Apple-prylar. Så håll koll på det, för att det är åtminstone kul.
Och om man likar den här videon för att man vill ge oss tur, så ger vi bort ännu mer pengar. Vi ger bort en krona per like. Och vi kommer skänka bort jättemycket brud. Nu då, Marcus. Kom igen nu då. Nu då. Nu då. Snälla, vi behöver den här. Nej. Det här kan bli den första videon vi inte ger bort någonting. AI kommer ta över världen. It's a sign. Alltså det är klart, vi har sagt till en dator att vi ska se till att datorerna inte tar över världen. Vi är bara 33 000 och datorn bara, vi ska ruinera dem. Vänligen vänta. Tillfällig fördröjning i kommunikation. Det är tecken, Erik. Varje gång du säger ligga back, då tänker jag på att ligga med Anders Bagge. Ja. För vi, alltså slottmaskinen har ju Nej. Men det är helt sjukt. Vi har 14 000 kvar på kontot. Jag tror vi får köra 14 000 kronor spin och köra ända in i kaklet. Om vi torskar på 14 har vi åtminstone 350 spänn och ger bort till AI. Vilken vändning nu om vi träffar bonus på 1000 kronor nivå. 1000 kronor. Vi behöver. Kom igen nu. Kom igen nu. Kom igen nu. Siri, Siri. Kom igen nu då. Nej. Det bättre 500 per spin. Men Erik, fattar du hur mycket pengar det här är eller? En lax per spin, en full soppatank varje spin Edvin. Nu bättre vi 1000 per spin. Okej. Nu jävla AI. Gå! Kom igen! Nu! Alltså, det här är så spännande. 10 spins kvar. Kom igen nu då! Kom igen nu då! Fan, lugna ner dig nu Erik. Shit. Det är som att åka fritt fall varje jävla spin. Det är som att hoppa ut ur flygplan. Ur hela fallskärmen. Nej, det är det faktiskt inte. 9 spins kvar. Kör! Kom igen nu. Oh. 8 papp. Det var bästa träffen. Då har vi minst 8000 mot de här AI. Ja, minst 8000 och ge bort. 8 papp. Men säg inte det till AI då. Precis, berätta inte det för. Ja, men det där kändes ändå bra. Nu blir det inte en nollvideo. 8 spins. Kom igen då. 7 spins kvar. Jag vill in i det där bonusspelet. Vi kvar. Vi har 6 spins kvar. Det klickar snart. Det klickar snart. Jag vågar inte. Där kommer klicken. Kom igen. Och go. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Nej. Alltså det inte är ens nära. Sjukt. Men vi ska ju bort massa äppelprylar om en liten stund. Så det är kul i alla fall. Kom igen. Nej. Kasinogudarna på storspelare. Men ändå gött. Fan vad bra. Jag säger det. Ja, den vill höra på sista spinnen, pojkar. Okej, är ni redo alla tittare? Vi är redo. Vi kommer i alla fall ge bort 18 000 spänn till att vinna över AI. Så det känns ändå bra. Och vi kör en stor Apple giveaway. Och vill du vara med i den och vinna massa Apple-prylar, så googla storspelaregreat.com så hittar du resten av informationen där. Tack för att du har tittat.